Klockorna ringer in till helg och vi får samlas inför den helige Johannes döparens dag i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Vi lyssnar till morgondagens episteltext som är hämtad från Apostlagärningarnas 19 kapitel. Paulus sa, Johannes dop var ett omvändelsedop och han uppmanade folket att tro på den som skulle komma efter honom, det vill säga Jesus. Går du i daggvått gräs en tidig morgon? Orden är hämtade från en sång av Göte Strandsjö och sången fortsätter så här. När solen lyser över ljusa ängar och lyss till lärkors sång och hör ditt hjärtas strängar spela, då känner du det finns en Gud. Så här i midsommartid är naturen nästan som allra skönast. Det är grönt och det är vackert. Det är stort och det är rogivande. Kanske har du gått omkring någon gång barfota i daggvått gräs och upplevt storheten av naturen. Mer troligt är kanske att du har någon annan naturupplevelse. För vi bär ju på olika upplevelser och erfarenhet av Guds underbara natur. För en del handlar mötet med naturen inte bara om en vacker, skön upplevelse utan om ett möte med Gud. I boken Granskogsfolk så undersöker David Turfjäll hur naturen blivit de svenskarnas religion. För att så har det blivit för många. Man söker sig ut i stillhet, man söker sig ut i naturen. Och där möter man inte bara det vackra utan man möter Gud. Ja, Gud har gett oss spår. Spår som vi kan söka i naturen. Och där kan vi också möta honom på olika sätt. I morgon är det en dag som är ägnad åt Johannes döparen. Den är förunderlig människa som levde i öknen och åt gräshoppor och bildhonung och som klädde sig i kläder av kamelhår. Han var en väckelsepredikant som talade om omvändelse. Han var en obekväm röst som inte duckade för sanningen. Det blev också hans öde när han blev fängslad och så småningom också dödad. Men Johannes var inte bara en allmän väckelsepredikant som talade om omvändelse. Och han var inte bara en obekväm röst. Utan han var också en vägröjare, som en annan söndag som handlar om Johannes döparen påminner oss om alldeles innan jul. Han fick den stora uppgiften att peka på Jesus, att öppna vägen för Jesus. Gud ger oss spår på olika sätt. Vi kan möta den naturen, men vi kan också få spår genom människor, Guds redskap. Där han hjälper att öppna vägen in till honom genom människor som redskap. Naturen är fantastisk och där kan vi få göra upplevelser av Gud. Men den är också begränsad. Vi behöver komma vidare och djupare. Och där kan andra människor få vara till vår hjälp. Vi kan söka oss in i andra människors budskap och kunskap. Och det som de har att dela till oss. Så att det kan öppna vägen in mot Jesus. Och vi kan själva också få vara redskap. Så att vi kan få öppna vägen för andra in mot Jesus. Ingen av oss är Jesus eller som Jesus. Men vi kan alla få vara med och peka på honom. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för de spår du lämnar av dig själv i naturen. Hjälp oss att ta emot och vårda dessa gåvor på ett gott sätt. Tack att du söker oss och att du ger oss möjlighet att ana något av din storhet. Ge oss förmåga att se och ta emot det du ger oss. Vi tackar dig också för alla människor som är vägvisare till dig. Var med dem och välsigna dem. Hjälp oss alla så att vi kan lämna spår som kan visa på dig och leda till dig. Ge oss mod likt Johannes så att vi vågar gå emot det som är fel. Ge oss inte bara mod utan
Vi ber också att du ska ge mod till alla världens ledare så att de strävar efter det som är bäst och inte först och främst efter makt. Om detta ber vi i ditt namn, Jesus, och förenas i den bön som du själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, i Sonens och i den heliga Andes namn. Amen.